Vet du vad det här är? Vilket då? Nej, men på riktigt. Det här är blodapelsin. En gång så jag körde bil. Och sen hade jag en påse med sådana här. Det var skitmörkt ute alltså. Snön yrde ner alltså. Snön bara föll. Shit. Så ingenting. Jag hade den här påsen med blodapelsin. Med. Tänkte. Jag tar en. Jag kan smaka en när jag kör. Inga problem alls. Det här var en helt nya väg för mig. Jag har aldrig kört det förut. Du vet, jag kan inte bara äta en sak eller någonting heller. Utan jag måste äta tills det tar slut. Och ja, det var det jag gjorde. Så jag bara hävde med en efter en tills de var slut allihopa. Och det var först då det gick upp mig bara, var är jag någonstans? Och då hade jag kört så jäkla fel alltså. Så jag fick köra tillbaka igen. Hela vägen. Kanske var 5 mil. Så sen dess har jag faktiskt inte ätit några blodapelsiner. Nej, inte när jag kör bil i alla fall. Men de är jäkligt goda alltså.